35-44 eller 35-07 eller 43-19 eller 43-20. Det beror på vilken matte du läser. Välj tre heltal som kommer direkt efter varandra. 3, 4, 5 kanske. Kan vi börja? Hitta 3, 4 och 5. Vi beräknar talens summa, så har vi 3, addar med 4, addar med 5. Så har vi 12. Multiplicera det mellersta talet med 3, så har vi 4, multiplicera med 3, då också har vi 12. Jämför de två resultaten med varandra, de är lika. Oj, det är någon som... upprepa talleken med andra val av tre tal, heltal som kommer direkt efter varandra. Undersök vad som händer. Okay. Vi har 7 plus 8 plus 9. Vad blir det då? 15 plus 9, 24. 8 multiplicerar med 3, det mellersta här och tiden är 24. Då är det lika. Okej, vi tar också 11 plus 12 plus 13. 25, 36. Så 12 multiplicerar med 3, det är också 36. Och det räcker där. Beskriv resultatet av din undersökning med ord och formler. Den säger så här. Med ord, det är lite svårt. Tre tal på, nej, som sagt, det är svårt. Summan, okej. Summan av tre tal på varandra är lika med produkten av det mellersta talet och 3. Ska vi titta med allmän lösning, så har vi x, addar med x plus 1, addar med x plus 2. Alltså den ökar med 1. Då har vi 3x plus 3. Så har vi x plus 1 multiplicerar med 3. Om vi multiplicerar en 3 där, så har vi 3x. Och 3 med 1, då har vi 3. De är lika. Vad händer då om jag säger att min mellersta är x? Så har jag x minus 1 och det är min. Då har jag x plus 1 är den andra. Alltså om jag säger att 4 är min x, den här x, 3 är måste vara x minus 1. Alltså en mindre. Och 5 måste vara en mer. Så har den här är 0 nu, så har jag bara 3x. Och mellersta, så x multiplicerar med 3, det är också 3x. Vad händer om det min sista är x? Det vill säga mellersta måste vara en mindre och den första måste vara 2 mindre. Det är lika med, så har vi 3x minus 3 istället. Vad händer då om vi multiplicerar 3 med det mellersta? X minus 3. X minus 1, förlåt. Om vi multiplicerar in så får vi också 3x minus 3. Så det funkar till vilket som. Ja, här är formler som vi har gjort nu.